Hej Hansa-fans, välkomna till 28 Black Challenge. Nu ska vi se hur enkelt det är att vinna över Nisse. Varsågod. Alltså det är helt sjukt, vad är det här alltså? Mi. Hoppa. 1-0. 1-0. 1-0. Jag kommer... Hej! Nej. Drin. Nej. Hej. Skojar du eller? Det där var inte inne alltså. Jo. Ah, är du skön eller? Här så. Blind. Du är blind. What do I get if I shoot him in the head? Alltså det är helt sjukt. I have too much power in my leg. It's okay. Fucking hell. Så svaj 1 var ände. Yes, yeah. I won. Yes. Yeah, okay. Nej, svaj 1 för mig var ände. Ja, no. Yeah. Yeah. It's okay.